Blender har en egen längdenhet som kan översättas till alla tänkbara kända längdenheter. Blender Unit, eller BU, är rutorna på rutfältet som vi ser här. För det mesta konverteras objekten till rätt storlek då man ska printa ut, men om jag genast i början vill ha koll över alla enheter och längder så kan jag gå tillväga på följande sätt. Jag går här till scenegenskaper. Jag ser att meters är valt och jag väljer metric, och här har jag inte meter som måttstock utan jag har centimeter och skriver in 0,01. Nu ser det lite konstigt ut, och det beror på att den här plattan som är här, så den visar inte samma längdenhet som jag valde här. Och det ska jag ändra på, så jag trycker på N eller tar fram menyn här uppe. Jag går ner till Display och likaså här skriver jag in 0,01. Istället för 16 skriver jag in 10 eftersom min Ultimaker printer har ytan 10 gånger 10 cm. Så det jag ser här är exakt lika stor som printerns yta. Och kuben jag har här så är 2 gånger 2 gånger 2 cm. Och jag ser att det går bra att justera det här, och jag ser genast hur stor plats objektet har på printerytan. Om jag alltid vill starta på det här viset, att alla inställningar är gjorda, så kan jag radera allt onödigt. Och så väljer jag Save Startup File. Det betyder att varenda gång man startar en ny fil börjar på nytt, så kommer dessa inställningar att finnas kvar. Men i annat fall så kan jag spara den här filen som en startfil. Och nu när jag börjar editera så är det bara att plocka objekten på plats och modifiera. Och då jag ska exportera för 3D-printning så går jag till Export, STL, och här i Scale så väljer jag 10. Jag exporterar, och efter det här ska jag öppna det i Cura som är Ultimakers programvara för printning. Och här öppnar jag filen som jag ska skriva ut, och jag ser att den är 2 gånger 2 gånger 2 gånger centimeter.